Taggar vi? Japp. Vad är första not? 60, öppen 1, vänster, öppnar. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 60, öppen 1, vänster, öppnar. Upp 40. 5, höger över krön, nyper 1, lucka i vägskäl. Nyper 1. Till 4, vänster plus. Till 6, vänster 40. 6, höger. Till 4, vänster 80. 4, vänster 80. 4, höger plus i 5, vänster 100. 4, vänster minus. Till 4, höger 40. 4, vänster minus 60. 4, höger plus halv lång, nyper 2 vid vall 40. Nyper 2. Vänster, 4, vänster plus 100. 5, vänster minus i 4, höger plus 80. 4, höger plus 60. 4, höger plus. 5, vänster minus halv lång, upp 80. 5, höger minus över krön. 4, vänster över krön 40. Tempo minus kort. 2, höger plus över krön. 3, vänster plus halv lång 50. Kort. 3, höger minus över krön. Och 4, vänster 60. 4, höger minus break. 5, vänster minus över krön. Ner till 2, höger. Vänster 4 plus. Över lyft, öppnar. 80. 2 höger plus. 2 vänster plus 40. 4 höger över krön. Lyft. 3 vänster öppnar. Lång över krön. Nyper. 60. 2 höger plus över krön 40. Och 2 höger halv lång. Kort. Kort. 3 vänster minus över krön 40. Öppen 1 vänster, halv lång, öppnar 40. Tempo plus. 4 höger 80 och 6 höger litet krön 80. 5 vänster plus 80, 5 höger 40 och 2 krön 5 vänster minus 40. 4 höger plus 40, 3 vänster plus 40. Break öppen 1 höger. Var lite tidigt, här kommer trean och så öppen ett höger i vägskäl 60. 4 vänster plus 40 och 3 höger som nyper 2. Nyper 2. Till 4 vänster minus. Ta minus på den. Ja, 4 höger plus. 4 vänster minus, nyper. Och kort öppen ett vänster 40. 3 vänster till 4 höger, nyper 2, 100, nyper 2. 3 vänster minus 60. Hornhåll höger, öppnar. Till 4 höger minus över krön. Till 4 vänster minus 40. 4 vänster plus över krön. Till break, öppen 1 vänster 40. 5 vänster 60. Och 5 vänster 80. Och 2 vänster. Till hornhåll höger halv lång 80. Öppen höger 1, 60. Kommer här, öppen 1 höger 60. 5 vänster över krön 100. 5 vänster nyper 4 minus 60. 4 vänster minus 40. Krön till 5 vänster minus genom bom 40, tempo minus 4 höger plus.
till 4 vänster minus, öppnar 60, lyft och break, 2 höger plus över krön. Varning 3 vänster halv lång ner, break dum, höger 1, den här är dumma, fel doserad. 6 höger 40. 2 vänster minus över krön, halv lång, öppnar 60. 6 höger över lyft till 6 vänster över krön, 80. Lyft. 5 höger minus till varning, lyft 100, krön ner, vänster 4, break. 1 vänster i vägskäl, 100. Vänster 4 plus över litet krön, 100 mellan hus och maskiner. Öppen 1 höger. Öppen 1 höger och omgående tvärhornhåll vänster. Snyggt. 3 höger minus över krön, öppnar till 4 höger plus, 200. 2 höger minus halvlång, nyper vi mål. Repeterar 2 höger minus halvlång, nyper vi mål, 200. 200. Snyggt, Jocke. Några av våra noter var lite skrivna.